gott samarbete på en arbetsplats innebär. Jag frågar för att kunna förstå din kompetens bättre. Now in this situation with COVID-19, we know that we have to ensure a recruitment process with both quality and the process need to be quite fast. We know that it can be time to time that required for staff can arise quite fast. So we need to ensure the process. So that's why we take this opportunity to use Tengai in recruitments. Kan det bero på att du själv har ordning på dina saker? Nej, men Facebook och andra sociala kanaler. Vi har börjat med sms-utskick till personer, kollegor, med olika kompetenser och inom olika områden som har bidragit till att kommunikationsarbetet har fungerat väldigt bra.